on a silver plate. Vi säger varsågod till hela svenska folket. Här är han, Faro. Du ska få hissa och dissa idag. Ja, vi ska börja med att hissa. Förlåt, det blev inte så mycket lullull här. Hur är det med dig och sånt där? Utan vi har ett ont om tid nämligen. Ja, jag förstår det. Kul, det känns kul. Du får en minut ungefär. Ja, men det är det du har. Dra upp, dra ner, in, ut. Inspirerande, va? Ja, nej, jag skojar. Vi har inte alls ont om tid. Du får fladdra ut hur mycket du vill, älskling. Åh, då ska jag göra det. Alltså så här, jag ska faktiskt hissa. Och jag kommer röra mig i samma spår som jag var inne på här om veckan när jag gick loss på min vän Mr. Bachelor. Oj. Alla bögar behöver ju en killkompis, men alla bögar behöver också en tjejkompis. Och jag har ju kanske vad som var liksom Lars Norén skulle vilja sätta upp pjäsen, en oväntad vänskap. Eller Ruben Östlunds monsterfilm Obekvämt skulle släppas. Lika okay. ofta som jag får fråga om mitt namnbyte så får jag fråga om kanske min absolut bästa tjejkompis. Jag pratar om ingen annan än Gunilla P. Gunilla Persson. Jag har inget. Då ska jag säga du så här. Valde nu att bli vän med henne under den period som hon var som mest hatad också. Ja, men jag ska inte säga att jag valde att bli vän med henne. Jag blev vän med henne för jag var den enda som gav Gunilla Persson en chans. Och nu ska jag säga det här, once and for all, till alla som frågar mig, alla sociala medier, alla som skriver till mig, alla mina fans och alla som vill höra mina åsikter, för det vill ju alla göra. Alla älskar mig! Jag älskar Gunilla. Jag har aldrig träffat en offentlig person som är så varm och som är så ödmjuk och som är så rolig som Gunilla Persson. Och jag menar faktiskt 100% allvar. Hon må vara lite halvtokig, men vem fan är inte det? Hon är helt fantastisk. Och jag säger passion for president. Nej, men nu tar vi det lite lugnt här. Jag och Gunilla har ju pratat om att vi eventuellt borde starta ett parti. Och jag tror att det är ett populärt kulturellt parti med Gunilla Persson som president, Faro Groth som språkrör. Oh my god, det kan flyga. Passion for president. Vad blir America kärnfrågorna? Put me at charge. Kärnfrågorna kommer att bli åldringsvården. Äldreomsorgen menar du? Äldreomsorgen? Ja. Det kom... ja, förlåt, jag bara... Ja, men... lite bästa visar. Åldringsvården, säger man inte det? Nej, det är äldreomsorgen kan vi... Det kommer att bli äldreomsorgen. Det kommer att bli fri hockeyskola för alla. Det kommer också att bli... Fritt fluktande på hockeyskolan. Fritt fluktande. Och det kommer att bli avskaffande av parkeringsvakter. Oj. Vi har redan börjat diskutera vad vi ska gå till val på. Och jag tror på mig och Gunilla som ett polisparti. Strategin känns lite in the making än så länge. Det är ju inte officiellt liksom än. Nej, men det blev officiellt. Har ni ett partinamn? Ja, det skulle vara The Gunillas då. Hon är väldigt förtjust. Ja, det känns inte som att du kan liksom... Hon vill nog ha namnet liksom... Du kommer inte vara huvudpersonen. Du blir liksom nummer två. Men du kan ju hantera men det såklart. Med Gunilla är jag mer än gärna nummer två. Gunilla-partiet känns enkelt och to the point tycker jag. Ja, men alltså grejen är, jag vill bara verkligen säga det. Det finns ingen som helst ironi heller. Jag älskar henne. Jag vet du vad jag kom på nu? Nej. Kommer du ihåg att det fanns ett varuhus en gång till som heter Galne Gunnar? Ja. Galna Gunilla bara. Nej, men hon är inte så galen. Men vet, Galne Gunnar är två tummar upp. Fan, fan vad jag saknar Galne Gunnar när du säger det där. Det var något så det var billigt alltså. Oh, det var så härligt att få gå på Galne Gunnar också. Man gick alltid, alltså i Borlänge gick man till Kupolen, så gick man på Timmari, det här finska papper- och pennföretaget som sålde papper- och pennor. Okej, okay, jag vet inte vad det är. Timmari, känner ni inte Jo, jag har hört det, eller jag känner igen sen det. Sen gick man på Galne Gunnar. Wow, då var det som liksom damkomplett. Ja, det var ju H&M's outlet, det var hela idén med Galne Gunnar. Att det som H&M inte kunde bränna i Danmark, det sålde de på Galne Gunnar. Ja, lycka till med partipolitiken. Ja, jag älskar också att Gunilla skickar hela vägen från LA hem till mig i Traneberg en flaska med gurkvatten. Jag bara, ja, tack Gunilla, men gurka i vatten, det finns i Sverige också. Det finns i Sverige. Ja, det har hon gjort. Men hon är så jävla fin alltså. Hon är så fin. Kul att höra en annan sida av Gunilla Persson. Ja, ödmjuk. Hon är faktiskt det. Så jävla ödmjuk och så fin. Vi återkommer var någonstans ni kommer kunna rösta på Gunilla-partiet. Ja. Vi Gunillas. Tack för idag, Faro. Tack.